Hej! Idag ska vi prata om konjunktioner. Konjunktioner kan man också kalla för bindeord, därför att de binder ihop ord, fraser och satser. I den videon berättar jag mer om samordnande konjunktioner. Och det betyder att det är ord som binder ihop satser eller satsdelar som är likadana. Till exempel huvudsats och huvudsats, subjekt och subjekt och så vidare. Men nu ska vi titta lite närmare vilka ord som är konjunktioner och sedan ger jag några exempelmeningar med varje konjunktion. Och här kommer de. Och, eller, men, för, så, utan, både och, varken eller, antingen eller. Vi börjar med och. Och använder vi när vi vill lägga till information. Till exempel i den här meningen. Han gick till affären och köpte mjölk. Jag hade kunnat skriva han gick till affären, punkt. Han köpte mjölk, punkt. Men jag vill skriva lite längre mening. Och då kan jag sätta och här emellan. Som ni ser så saknas han här före köpte. Men det har jag sagt redan här i början av meningen. Och då gäller det även här i slutet. I andra delen av meningen. Så jag behöver inte skriva han en gång till. Kalle och Eva sjunger tillsammans. Här binder jag ihop två subjekt. Kalle, Eva. Karin sa att hon var hungrig och att hon måste äta. Den meningen innehåller två bisatser. Att hon var hungrig, att hon måste äta. Och de binder jag ihop med konjunktion och. Eller. Eller använder vi när vi har två alternativ. Och då blir det oftast också en fråga som här. Vill du äta fisk eller kyckling? Så vi har två alternativ och man ska välja mellan dem. Ska du eller jag diska ikväll? Både du och jag är subjekt och man ska göra ett val mellan de två. Men använder vi ofta när vi vill säga något som står i motsats till det vi sa. Som här. Armin är rik men olycklig. Man ska ju vara rik och lycklig. Men konjunktionen men visar att vi säger något som inte matchar med det vi sa i första delen av meningen. Jag ringde till dig igår, men du svarade inte. Så jag ringde, men vi kunde inte prata. Så det blir motsats till det jag ville göra igår. För. Den använder vi när vi vill förklara något. Och det svarar på frågan varför. Och konjunktion för kan bara binda ihop två huvudsatser. Och här är ett exempel. Jag är hemma idag för jag är sjuk. Här är första huvudsatsen och här är andra huvudsatsen. Och den andra huvudsatsen förklarar varför
jag är hemma idag. Han studerar mycket för han vill få bra betyg. Ja, och här förklarar den andra delen av meningen varför han studerar mycket. Så använder vi när vi vill dra en slutsats. Man kan också tänka ordet och därför istället för så. Jag förklarar. Det regnade ute, så jag stannade hemma. Om jag nu säger och därför istället, då blir det så här. Det regnade ute och därför stannade jag hemma. Så jag bytte ju nu ordföljd därför att det blev omvänd ordföljd. Men betydelsen är ändå samma. Anna vill måla så hon hämtar sina målarfärger. Så Anna vill måla och därför hämtar hon sina målarfärger. Skulle man också kunna tänka. Utan är väldigt lik konjunktion men och betyder nästan samma sak. Men det ska man använda när första delen av meningen, innehåller någon typ av ord som motsvarar inte. Som här är det ju aldrig. Så, du kommer aldrig i tid utan du blir alltid lite sen. Och eftersom vi har aldrig här med så ska vi skriva här utan och inte men. Du vill inte studera just nu utan du vill titta på TV. Här är samma sak. Första delen av meningen innehåller ordet inte. Och därför ska vi använda konjunktionen utan här och inte men. Men se upp, utan kan också vara en preposition. Jag dricker kaffe utan socker. Så i mitt kaffe vill jag inte ha socker i. Eller utan dig går jag inte ut. Så när du inte är med så går jag inte ut. Försök att inte blanda ihop konjunktion utan och preposition utan. Både och. Det använder vi när vi vill säga att båda, oftast då två, eller alla alternativ gäller. Som här. Både Rasmus och Alex är snickare. Jag skulle ju kunna säga Rasmus och Alex är snickare. Och det är också okej. Men när jag säger både Rasmus och Alex är snickare så betonar jag också lite mer att de har samma yrke. Du kan både spela gitarr och sjunga. Så hon då kan göra både aktiviteter, spela gitarr och sjunga. Varken eller. Det använder vi när vi har två alternativ. Och inget av dem gäller, som här. Gunnar gillar varken cykla eller promenera, så inte cykla, inte promenera. Varken jag eller min kompis gillar glass. Så jag gillar inte glass, min kompis gillar inte glass. Antingen eller.
Det kan vi använda när vi vill säga att ett alternativ gäller, som här. Du kan antingen välja att äta pizza eller hamburgare till middag. Så, de här 2 alternativen har du och du måste göra ett val. Antingen åker vi på semester i sommar eller så stannar vi hemma. Så, åka på semester, stanna hemma. Det är de 2 vi får välja bland. Innan berättade jag att om vi använder konjunktionen eller så blir det oftast en fråga. Men om vi använder eller tillsammans med, till exempel här antingen eller varken eller, då blir det en vanlig mening som det här. Och då ska det vara en punkt i slutet och inte frågetecken. Och samma här, en punkt. Okej, det var allt för idag. Tack så mycket!